Tjena på en ny video. Idag ska jag visa upp när jag fångade lite farfetch. Jag fångade 4 stycken. Bara på sådär. Jag tror jag 14 minuter. Ni ser på klockan. 4 farfetch på 14 minuter. Hur sjukt är inte det? Ja men. Ja. Hoppas ni gillar videon. För här kommer den. Boom. Yeah, man.